Alltså de verken som vi ser här, det är liksom inte bara abstrakta verk, men det är visioner. Alltså de var visionärer av en konst som skulle vara till för alla. Det hände någonting ganska stort. Vi öppnade nämligen vår stora utställning, Katarzyna Kobro och Władysław Strzemiński, ny konst i turbulenta tider. Det är ett utställningsprojekt som jag har drömt om faktiskt i många år. Kobro och Strzemiński, de är de två viktigaste konstnärer i det polska avantgardet. Men utanför Polen är de fortfarande en välbevarad hemlighet. Och det ändrar vi på i den här utställningen. Alltså det som vi verkligen kan vara väldigt stolta över, att vi visar Kobro och Strzemiński för första gången liksom i en så omfattande utställning. Jag är väldigt, väldigt glad för det samarbete som vi har haft med Museum Stucki, det museet som äger de här verken och som startades av Strzemiński och Kobro. När det gäller Strzemiński, han undersökte ju måleri. Det han kom fram till var att ett måleri skulle inte berätta någonting om världen utanför själva liksom ramen för måleriet. Och den skulle bara förhålla sig till proportionerna och till duken. Och viktigt var också att det inte fanns någon förgrund eller bakgrund. Och som man ser liksom i de här arkitektoniska målningarna, man kan inte ta ut liksom ett element och säga det är viktigare än det andra. Och så som för Kobro, det skulle inte vara någon aspekt av konsten, av en skulptur, skulle inte vara viktigare än det omgivande rummet. Och för Strzemiński, ingen del skulle liksom vara viktigare än den andra. De ville liksom öppna ögonen, horisonten liksom för alla medborgare. Och det är på bakgrunden liksom av det livet de kom ifrån, ett väldigt hierarkiskt samhälle liksom, i tsaristiska Ryssland. Och nu skulle liksom det upphävas, och det var ju en del av visionerna till ett liv som känns mer rättfärdigt, som känns mer värt att leva.